Har det sjunkit upp sig? Hur hårt spänn ska man vara? Det ska vara ungefär 30 grader. Tummen pekfinger. Nice. Blub, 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 blub. Ulf in the sun. Let's go. Hi. Camp New Moon. Precis, ja. Hej! Känner du igen mig? Det är varmvatten det, va? Ja, det. Mango, mango. Lugna dig nu. Vi tänkte att där. Där är ju bra. Ja, fast där ska vi ju sitta. Men en bit bort här kanske. Kanske riktigt lämpan där. Lägga ja, Jesper då, vad vill han vara? Han ska ju hänga, va? Ja, så han behöver ha riktigt stora träd. Ja. Han kan ju hänga. Där kan han hänga. Ja. Mongo. Kom här, Mongo. När du gör samma grej, då är det lite Mongo. Nu
kommer jag och jag. Jag ska hälsa det. Vet du om du vill ha hjälp med det? Ja, det behöver jag säkert. Mango, det är ett myggnät. Det är snart skrutt. Det är okej. Det är okej med myggnät. Hallå, hallå, du är så god. Jag har skönt att se att du har hämtat dig från din... Ja, det. Det tog inte så jävla långt. We're back again. Nu ska vi se här. Så blir det jävligt bra. Vi knyter ihop allting. Det är lite kinsamt. Tror du inte du kan köra klorid? Ah, det är löst. Funkar med klorid inte. Får det upp fält och så. Herregud. Lite bor... Vad heter det? Borakol heter det. Här ser du. Det är ingen som kommer associera dig med den här aktiviteten någonsin. Nej, jag har ju... Jag vet inte. Vad är Jonas på sin fritid? Nej, det är ingen som vet. Han har ingen fritid. Det är ingen som vet. Den andra får du spänna ut. Nu, där sitter bra. Hallå! Hej, hej! Välkommen! Ja, tackar! Är det här ni bor? Här bor vi. Woodcraft. Ska jag fånga den? Ja. Det är kodlöst ända i vägen. Varför skramlar det så? Vad mycket grejer du hade. Det behövs. Vägar. Ja, lite. Nej då, det är lugnt. Det verkar som att de går på alla andra. Den här funkar bra på hundar med, så han som rekommenderar det. Hjälper den mot hundar? Ja. Och var det för mjäll eller mot mjäll? Ja. Du gillar min plats där. Ja. Osh. Nej, satt du sig i öra. Nu skickar jag iväg rakt bort. Skickar jag iväg en öra på dig. Ja. Det var inte meningen, tror du. Vi lägger den under, eller? Vad gör du? Läcker du? Hajar du upp alla lite? Ja, hajar upp alla. Jag hoppar ju och blir en kapa. Han blir fin. Den är fin. Den är lite lugn den där, va? Det är lugn. Ta yxa på han. Jo. Det kan ha. Ta en nyck. Åh, då har vi tre. Nej. Thank you.
eller? Star Carrier, Ian Douglas, bok 9. Ja. Har du en pinne där jag som försökte äta? Ja. Han tycker om alla. Förutom att han blir förbannad. Det är en golden. Ja, det är jag också. Ja. De som är odödliga och de har åstadkommit allt och bara loja nu liksom. Passar ihop med min trådsäck. Trooper. Ja. Trooper. Jag tyckte det var så fint namn. Nils Oskar heter det. Ja. Det måste jag ha. Nils Oskar Trooper. Lite smålän. Jag vet inte vad den är gjorda. Jag tyckte burken var fin så vi köpte den. Mm. Iron Maiden. Nyköping är det. Är det etikett på den eller? Ja, det är en etikett. Ja. Say that you cannot have these new guys with you. Rundan. Jag kör här liksom. Man kan inte sträcka på benen. Jag började gå för. Hade jag avstånd från marken och släpa grejerna i backen. Ser så där lite ruggad ut liksom. Det var en till va? En okej nu också. Från först. Den första som skrek, nu får du fan i mig vad du... Vad är det som... Det ryker ni på jättemycket. Vill du ha dressingen? Okay, vi prövar det här då. Titta. Ja. Titta. Fyra korvar. Leta korv. Vad gott. Det ska finnas en öl som är lite längre än de andra. Ska du ha ett till eller? Ja. Till den här behöver jag nog det. Ja, så du gömmer det där svartvinta. Det luktar fisk min hamburg. Ja, gott fanns nu. Har du grillat fisk med det eller? På ditt galler här. Det luktar grillad fisk. Nej, men om någon vill ha dressing så har du för det. Kan du ta del av hans mikrobiologi också? Ja, men om jag hade en god öl så hade du gärna tagit en klunk av den. Det är ganska bra att ha den här. Ja, men alltså IPA brukar väl kunna vara rätt okej även på höga procent. Det är ju mer lager som smakar röven. Med tanke på att IPA smakar på låg procent. Fråga Jonas, skönt att du satte den skåren där. Ja. Lagermobben är alldeles för... Öl wannabe som man kallar IPA.
Härlig morgon. Ja, fantastisk. Mm. Det såg gott. Som en stock. Ja. Som en stock. Kaffe? Kaffe? Manu. Men den här var inte jätteäcklig då. Nej, var god. Jag var förvånad. Okay. Jag tänkte att det här kan inte vara bra. Nu är det vi andra som ska bada, va? Jag vågar inte ge dig av det här för det är lite stingig här. Så. Ja, det spelar ingen roll. Så trevligt. Ska du steka det där då? Mm. Ska jag, Men du behöver eld då eller? Satt åt lika. Ska du steka på den löjliga? Ja, det blir varmt nog. Mumma. Okay. Ja. Först hade jag tänkt att det blir en eld då, men det är smidigare just här. Jag har sneglat på den några gånger, men så har man tänkt tonfisk. Ja, jag vet inte. Ja, jag är med, men jag tänkte ut i de här. I det här sammanhanget är det bra liksom. Och det är dessutom brinnande saker här och du är full av pälsen. Jag har kaffevatten om det är någon som blöt. Jag hade också han har förberett den här stöten länge. Stek, oj. Du håller på med mitt kaffevatten, men det lär ju ta 40 minuter. Nej, Mango. Nej. Ja, vi har kaffevatten allihopa. Mängder. Ja, några blir lite väl hårda. Vill du smaka en, Ulf? Som är normal. Ja, det är, ja. Jo, ja. Är du uppe för normal? Nej, men den här är rätt så bra, tror jag. Den är inte helt... De andra blir lite väl stekta. Om man ser mat som man inte sett tillhör någon, då kan jag att det här är ju min mat. Har någon ställt ner på marken? Det kan vara här någon ställt maten på mig. Det står ju precis där. Nej, men han sett till exempel att någon ställer ner den. Då förväntar han sig ett varsågod innan han ska ta den. Så kan jag be på marken att... och lägga ner här nu så får man inte ta den. Inte i början, tror jag inte. inte från början. Sen så kommer han ju glömma. Mm. Gobbel. Han glömmer fort. Ja, men som nu ligger korvarna där. Vi ska se vad han gör med dem då. Han sätter dem. Mm. Ja, oh, han vet jag kanske inte tycker om det. Ja, det var det. Jag tror det är blöt för. Mm. Jag har varit bara. Nu tittar han på korvarna. Då ska du ha ätit dem så säger jag ordet. Säger något nu högt så kanske han sätter igång. Ja, om du säger typ V-A-R-S högt och så, då kommer det bara säga snabbt. Det det var rätt intressant. Alltså jag förstår ju att astronomen och astrofysiken och allt vad tusan det nu är måste ju vara helt uppe i, ja, de är ju i liksom. De är ju limniga. Alltså. Men när de tittar liksom, här har vi en mörk spot liksom och tittar med webb där och wow! Här ser vi ett ny del av universum, nytt jävla kluster liksom. Kom igen. Det var läskigt där uppe. Ja.
istället tranga köket och så ha en boiler. Hur många master ska den ha? Jag tog ju såna här små rackar. Ja, men jag tänkte att jag skulle pröva med ganska så rejäla här. Jag har ju aldrig gjort det här. Alltså. Jävla pansarbark. Ja, men jag... Men du ska man kan. Ja, hej. Ska du ha en kniv med så du kan... Du kan inte vara här, då får du kniven i ansiktet. Hej. Åh, hej. Åh, du är så god. Ja, fan, det här. Ja, den där var lite svag. Fortsatt stöd mot levande träd. Får man ta emot yxa med huvud då? Ja. Håll din båt här, jag ska skaka loss lite skit. Nu kan du. Frågan hur vi ska göra detta utan några sabbar. Denna fantastiska döpte blod. Utan sig. Inspirerad av Darth Vaders. Death. Death, nej, den, vad heter den här? Den heter blod? Titanic. Blood Wind. Albertina. Albertina. Mm. Det är inget seger. Nej, det behövs inte. The winner. The winner. Vad du har här? SU glädjen. Ja, det var ju riktigt seger. Skapar glädje. Vad är det där så du? SU glädjen. Ja, det är väl ända när den kommer ge då. Syfilis. En sån här liten kvadratisk... Ja. Undrar hur den ser ut för stor av den här jorden. Den ligger ju då på typ 22 000 kilometer eller meters höjd. När han når ungefär 1500 meters höjd så lyckas han skära av linan. Sen så är det bara... Pick! Precis, det kommer någon sån här turbovind där uppe på ryggen till. Framför ljumen och... Klicka lite på knät. Du smakar så gott. Du behöver inte ha med någon kratta här. Vi kan bara be honom gå där och veva med svansen. Mm. Vad är det de är ute och drar i hans? Vad är det för här? Ja, det är ett jävla sportbil. Vi tog någon polisen. När han ska simulera någon form av anfall. Ja, de röker gräs. Ja, de får eskort till sjukhuset. Sitter de bara flabbar den byggen. Påminner om The Scent of a Woman. Ja, Al Pacino och kör.
det bra? Fantastiskt gott. Mm. Satt som en smäck efter en hård dag i skogen. Med bufflarna. Vilddjuren. Jag ska modda min pinne. Det är bara luft. Det är bara gå. Ja, det är gott. Vi kunde komma. Och kunde ta upp min emulator. Du kunde inte göra det. Jag får klippa det. Du kunde bygga vår emulator. Du får klippa hela skiten. 40%. Två. Bara de här coola flaskor som du har med. De som måste smugga. Men som har vatten i det är flaskor. Bra. Nej, det är jättebra, tack. Det var en organ som jag skrev på. Herregud, vad mycket man kan bli. Ja. Sitter och flabbar och mannens grisar och filmar och lägger upp i huvudet. Ja. Verkar som vi har det kul. Men kampet där borta hade vi haft pölsor. Ja. Men då hade vi inte haft någon mus i läget. Men det är sol hela dagen här. Men det är kväll. Men det är ju det som varmt på kroppen. Ja, och så kisar man hela tiden så man blir skrynklig ansikt. Ja. Nej, då får man ringa. Då får man ringa. Men man hade fått välja här då mellan morgon eller kväll. Morgon. Ja, tycker jag. Det är så jävla skönt att slippa frysa på morgonen. Man vaknar så tidigt. Kom morgon, sol nu då. Så gott att vakna där när man är så här. Kom ju upp här. Jag vaknade i morse och kunde inte somna om och så hör man en snarka i varenda bädd här borta. Ja, jag snarkar. Du känner omgivningen av de stora, starka, trygga män. Vänta, ska vi se. Det är gott och inget regn. Alla vaknar. Ulf med. Nej. Ulf han sover. Det gjorde inget mer vatten i år. Va? Det gjorde inget mer vatten i år, va? Nej, det gjorde inte. Jag kan, det är det här dag tre syndromet som vi har råkat ut med en gång tidigare. Vi har inget vatten dag tre.
Vilket betyder att vi ligger i bäckar. Jag tog aldrig fram en reningsmaskin. Vi suger på blöt mossa. Slickar undersidan av tarp över kondensen. Och nej, det var kåda. Jag har en tarp på min tunga. Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from